business. Vi har ju förstått att intresset för gumball är enormt världen över. Och det gäller även här hemma i Sverige. Ja, det tog bara dryga timman innan vi fick sällskap på de småländska vägarna av några hängivna motorfantaster. Fartglada motorfantaster, ska tilläggas. Kommer de eller? Ja, kommer här nu. Vad sa du? Kör! Kör! Ja, det är bra, Mackan! Max it out! De hänger med. Ja, de kör om oss. Nej, de kör inte om. Vi är bara uppe i 250. Jag körde ett par sådana. Det är jävla grej alltså. Fan vad kul att det var någon som kom och ville åka bil. Ja, nu är vi i Sverige. Då bjuder ju folk till, va? Nu kom de och började rejsa lite med oss här. Vad var det för bilar, Ivar? Två lite äldre modell av Nissan Skyline GTR. Ett härligt mottagande. Motornationen Sverige bjuder upp till dans.